going for a job right now at McDonald's. Donald Trumps kärlek för McDonalds är känd sedan länge. Well, I'm looking for a job. And I've always wanted to work at McDonald's. Men det var inte bara kärleken till maten som fick honom att jobba en stund på en av snabbmatskedjans restauranger. I love McDonald's, I love jobs. Det handlar nämligen om att Kamala Harris berättat att hon har jobbat en sommar på McDonalds när hon var student. Trump menar att hon ljuger om det här trots att han inte kunnat presentera några bevis för att det skulle vara en lögn. Specifically worked at the French fry where they make the French fries, and she talked about the heat. It was so tough. She never worked at McDonald's. I love salt. Wait a minute, I spilled some. That's your customer out there. Yes. Wow, that's pretty good. Okay, let's say. This is not a normal situation, is it, huh? Men Trump jobbade såklart inte på riktigt under sitt besök. Restaurangen den var stängd när ex-presidenten var där och han tog därför inte emot några äkta beställningar. Nice to see you. That's great. Thank you, man.